Hejsan allihopa! Om ni inte hörde, jag tror ni hörde mig. Ja. Jag är tillbaka och jag förlåt så himla mycket, jag har inte lagt upp dem, men jag vet inte vad jag har... Ljuset blev precis sämre. Vi är så här jättelänge. Men... jag har inte vetat vad jag ska lägga upp eller vad jag ska filma som kursförberedare ser ut. Men jag sitter inte förresten. Men förlåt så himla mycket, men som sagt, jag vet inte vad jag ska ha lagt upp och jag har typ inte haft tid, jag har prov, jag har haft läxor, jag har haft kompisar, jag har haft pengar. Jag har suttit och lärt om 9 dagar. Så det har med pengarna jag. Förlåt för den dåliga kvaliteten, men jag vet inte vad det är för något. Och min katt Soja har smikit. Hon gjorde med Murre, fast jag hittade Murre när han kom tillbaka. Han hoppade ner från grannens tak. Alltså typ den ner på brannen. Nej, vi ser det för ljus. Men där vi har typ en sån med tak över. Så om ni ser en sköldpaddsfärgad katt springer runt här i Hofors vid typ kyrkan, uppe vid Borgvägen. Hon är ganska liten, bara 3 år. Alltså sköldpaddsfärger betyder att de är svart. Alltså de är olika färger, fast hon är mest svart. Och typ lite gul och lite brunt, typ vad man ska säga. Jag kan lägga in en bild på slutet av filmen så får ni se. Nu har någon bra som gör det här. Ja. Förlåt för att jag ser hemskt ut, men som sagt, kvaliteten är dålig på den här kameran. Ja, det gör jag på mig. Klänning. Det är hela min skosynningsklänning. Jag försöker leta fram typ... jag vet inte. Någonting som passar till den. Min jävla kamera. Bra. Men ja, och... men ni kommer i alla fall få en... vad heter den? Get ready with me på skolslutningen. Det är den 10:e typ, tror jag. Någonting. Och det börjar klockan 10 också. Så jag har synd på mig med honom. Förlåt, för att komma ner till och köpa en bra vinkel. Jag tror att kommer. Så ska jag sluta åka nu. Ser ut som en gammal gumma. Jag försöker se lite mindre bred axel ut. Jag är inte så bred axel ut som det ser ut, men... jag fryser också. Kallt här inne. Men... jag var på att tvätta kameran hela tiden. Det är faktiskt ljuset bättre. Titta på mina ögon. De ser så konstiga ut. Mina... ljuset. Så men jag tänkte berätta mer om Ullared. Okej, jag åker den 30:e, om jag ska säga. På torsdag klockan 12 på midnatt, så mellan torsdag och fredag åker jag nästa fredag. Så nästa torsdag och fredag. Så det är onsdag dag, så kommer det vara torsdag morgon, så inte den här torsdagen. Så det är det jag försöker mena. Det jag försöker berätta. Men nu inte säga. Kallt. Men ja, men alltså. Jag ska försöka göra en video med Linda. Liksom, när jag åker till Ullared. När vi gör så ordning och sånt. Och den kanske kommer liksom ut efter vi har kommit hem från Ullared och sånt. Men. Ni får göra för videosarna. Så var glad över det. Vad ni får dem. Klappa, klappa, klappa. Jag klappar det. High five. Men japp. Och så kommer ni få se. Ni kommer få.
3 halar. Ja. En när vi visar båda våra, alltså när vi visar, det kommer bli lite onödigt. Ni bestämmer själv vilken ni vill titta på. Och när vi visar, när båda vi två visar våra saker vad vi köpt, så det kommer kanske bli lite rörigt. Så jag har bestämt att jag ska göra en när jag visar alla mina saker. Jag kommer även berätta vad det är, berätta priset och sånt om jag har kvittot kvar. Och så ska jag försöka gissa och allting kommer jag inte visa, för vissa saker kommer jag giveaway. Och det här är jätteviktigt, det här måste ni göra. Ni ska skriva i kommentarerna. Vad ni vill ha i giveawayen. Så alla ni, Mariken, Jossi, Viktor och alla de, ni vet vad jag visar. Kommentera vad ni vill ha i giveawayen, så ni har ett konto. Så ni kan kommentera. Så alla som prenumererar, kommentera. Så man kan bara prenumerera om man har ett konto. Så kommentera vad ni vill ha i giveawayen. Och det här är ganska viktigt, bara de som bor i Torsåker eller de som kan typ vara mig och få sakerna kan bara vara med i giveawayen. Eftersom jag kan inte skicka med posten eller något sånt. Jag har inte blivit så stor än på YouTube och jag vill liksom, jag satt inte på den. Men jag vill ju bli lite känd. Men så jag kanske får lite bättre kamera. Tjäna lite pengar, ursäkta mig. Men om man vill det, då kommer man inte bli det. Som Miss Lisbeth säger. Det händer av en slump. Det var alldeles för roligt. Men ja. Kommentera. Halloj på er. Jag har så det kan jag börja säga på det. Men oj, nej, vad hände? Hihi. Det där var bra. Nej. Men hej då, vi ses senare. Och ja, men hej då.